Välkommen in till 1700-talet. Och nu har jag bjudit in er i den absolut vackraste rummet som vi har. Det här var det som byggdes ut på 1790-talet. Och varför jag påstår att det är vackert hoppas jag ni själva kan se. För på väggarna här är det målade tapeter. Och det är olika motiv från olika delar av världen. Och golvet vill jag att ni tittar särskilt på. Det är schackrutigt golv. Och på den här tiden, 1700-talet, så var det väldigt populärt med italienskt. Och i Italien, där hade man ju marmor. Så man gjorde schackrutiga golv av vita och svarta marmorbitar. I Långemåla var det lite ont om marmor. Och då tog man vad man hade. Så där ligger alltså en granbit intill en ekbit. Och bildar det här väldigt vackra schackrutiga golvet. Som många av våra besökare noterar alldeles särskilt. Ni kan också se en del av möblerna runt oss här, men också i de andra rummen. Så är väldigt mycket av de möbler som finns här är kvar ifrån Engströms sista tid. Och det blev så att Fornminnesföreningen som gick in och hjälpte till med att köpa den här fastigheten köpte möblerna och lät dem stå kvar här för föreningen att förvalta på ett bra sätt. Och det finns en byrå, en sekretär vid ena väggen där. Och den heter Engströms sekretär. Och det kommer, inte så sällan, kommer faktiskt släktingar till Engströmsläkten. Och då ska de titta i sekretären och då ska de också skriva en liten namnteckning i en särskild gästbok som finns där för dem. Går man in i det stora köket där borta så ser man att det måste ha varit tänkt för väldigt mycket matlagning. En stor spis som just nu tyvärr inte är i så gott skick. Vi hoppas att det kan bättra sig så småningom. Det finns 2 stora öppna spisar som är väldigt typiskt 1700-tal. Vi har flera kakelugnar, också typiskt 1700-tal. Så det är inte konstigt om jag säger välkommen in till 1700-talet när man kommer hit. På övervåningen som också då byggdes ut på 1700-talets slut finns 4 sovrum. Varje sovrum har en utdragbar säng. Och det har berättats för mig att på den tiden då låg man inte utan man halvlåg i sin säng med kuddar bakom ryggen. Och om man drog ut de här sängarna så långt man kunde så skulle det få plats 4 i varje säng. Vi får se om det är en skröna, jag har aldrig testat. Sen finns förrådsutrymmen emellan de här sovrummen. Så när man tittar in där så ser man också det här med stora bykar, stora lagringsfat för mjöl och annat som behövdes för den här verksamheten som då bedrevs här. Och jag kan än en gång tänka hur fantastiskt det måste ha varit för många av bönderna, jordbruksfamiljerna som bodde här i Långemåla socken att kunna sälja sina produkter, låta sina ungdomar, pigor och drängar vara här och jobba. Att det måste ha betytt enormt mycket för socknen på den tiden.